Okej, okay, jag sätter på kaffe, men det kanske det är någonting för typ barn. Men här har vi i alla fall en kaffe. Ah, det finns ingen bättre än att ta och dricka en kaffe och gå ut på en söndag med Pinky. Jag tror vi går ut från kafeterian just nu. Det är ändå en takeaway-mugg, så det här blir perfekt. Pinky, vad vill du göra nu härnäst? Vad ska vi göra näst? Ska vi gå och käka pizza tills vi typ inte orkar mer? Oj, titta, det är någon som sitter här också. Oj, titta, det är lite barn. Vad vi ska skriva? Det är någon som skriver, oh my god, Yumi. Hejsan! Sara. Eller, jag ska se. Japp, jag spelar in. Mår du bra? Vi har träffat en följare här helt plötsligt. Vad roligt. Vill du bli min mamma? Jag är hemlös. Nej. Åh. Åh, vad tråkigt. Är du hungrig? Oj, nu börjar det bli mörkt också. Vi kan ju inte låta någon vara ute och hemlös när det är så mörkt ute. Okej, vi tar bort kaffen här. Kom. Skriver. Okej, Sara verkar vara hungrig. Och jag tänker att det är bäst för oss att trycka i oss en massa pizza i så fall. Om Sara är hungrig och inte har något hem. Vi ska se. Vad ska vi ta någonting? Ska vi sätta oss här då? Kan vi bara äta hur mycket vi vill? Vart är dina föräldrar? Fråga. Wow, jag gråter nu. Jag vill ha en till slice. Åh, gud, så gott det är. De är borta. Vadå borta? Visst var det gott? Var det gott? Okej, Sara säger att hon inte har några föräldrar och hon är helt hemlös. Det här känns inte bra. Vi kan inte lämna en följare i sticket liksom. Shit, vad mycket folk det var här förresten. Är det bara jag som tycker att det var asmycket folk? Gud, Sara bara trycker i sig och dansar på bordet. Ta det lugnt. Alltså... Jag tycker servicen här har varit utomordentlig med till skillnad mot vad det brukar vara här. Jag är 9 år. Okej. Vill du komma hem till mig? Egentligen så brukar inte jag spela. Jag spelar i Meep City ibland. Men ofta så hänger... Vi har ju ett hus där. Och ofta så brukar det vara så att jag spelar egentligen Bloxburg en hel del. Men jag har ju hus lite överallt. Jag har ju i Meep City, i Bloxburg och nu ska vi se, kommer Sara efter. Perfekt. Och så har jag ju i Adopt Me också. Jag har ju hus på lite... Vänta, vänta. Nej, nu går vårt fel håll. Fel håll. Fel... Håll. Jag har ju som sagt hus var lite varstans liksom. Men jag kommer fasen inte ihåg. Det var så länge sedan jag spelade Meep City. Nu kommer jag inte ihåg vilket hus det är jag har nu. Det blir spännande. Jag tror jag köpte något nytt. Och jag har glömt bort vilket hus det är. Vi får se om vi hittar hem. Vi ska se då. Loading world. Ah, just det. Så här såg mitt hus ut. Och jag hade helt glömt bort det. Jag... Visste att jag bodde ett slott förut, men hur jag såg ut nu. Just det, nu kommer jag ihåg hur du såg inuti. Okej, nu ska vi välkomna Sara här. Välkommen hem, Sara. Här får du bo. Eller hur, visst är det ett fint hem? Men det är egentligen, ja för sig. Sara skulle ju kunna sova den här hoppborgen om det är så. Tycker inte ni det alltså? Och sen så har vi faktiskt en säng här. En godissäng som hon skulle kunna sova i också. Det här är ju perfekt.
Det här är din säng. Snark. Jag hoppas att Sara blir lite glad och nöjd i alla fall utav det här. Men jag undrar vad vi ska göra med Sara när vi väl åker till de andra städerna till exempel. Jag tycker egentligen min Bloxburgvilla är ju lite mera bättre möblerad generellt. Vad tog Sara vägen nu? Åh, är det hunger fortfarande, Sara? Hungrig fortfarande. Okej, okay, Sara verkar inte vara hungrig. Hon vill hitta på någonting. Följ med. Jag kom på det. Sara har ju inte haft något hem på jättelänge. Och hon behöver verkligen ett bad. Tror inte ni det? Så jag tänkte att vi ska gå upp och bada henne. Jag tror att badrummet var på högst upp. Här var bara min filmstudio. Så badrummet ska vara här uppe, tror jag. Ja, ah, perfekt. Här har vi det. Hon behöver verkligen ta ett bad. Du behöver bada. Det behöver hon verkligen eftersom att hon luktar faktiskt lite illa. Ja, lite. Kom igen nu, hoppa ner nu. Perfekt. Okej, jag kanske kan hoppa ner också. Så kan vi bada tillsammans, känns det inte som att det är bara hon som behöver bada. Vad tog Pinky vägen? Jag undrar om Pinky drog och sov. Okej. Jag frågar Sara just nu hur länge hon har gått utan hem. För som jag fattar det som så har hon bott typ på gatan. Jag har ett hem på riktigt. Jaha, okej. Vart? Men inte i Meep City, jaha, ja. Ja, men det fattar jag typ. Okej, vad är din favoritfärg? Jag har varit hemlös jättelänge i Meep City. Brun är hennes favoritfärg. Jag vill ju veta mer om Sara, så jag tänkte fråga vad hon har för hobbies. Sara, vad har du för hobbies? Vad skriver hon? Idrott och rita. Ah, okej. Okay. Jag gillar också rita. Jag gillar också att rita. Förresten. Är du trött? Det har varit en lång dag. Jag tänkte att vi kanske skulle försöka borsta tänderna på Sara och försöka få henne att sova. Ja, ska vi sova? Ja, jag tänkte det. Vi ska se. Jag undrar om vi båda får plats i en säng. Eller om det är bara en som... Här känns det som att det är en som bara får plats. Om Sara lägger sig och sover här. Du kan sova här. Godnatt. Så tänker jag att jag kan sätta mig här och typ vaka lite över Sara. Eftersom att hon har haft en väldigt tuff dag, känns det som, och händelserik dag, så känns det som att jag ska vara i närheten. Jag kan sitta och titta lite på TV under tiden Sara sover. Till och med, jag funderar till och med om jag ska typ göra lite frukost tills hon vaknar igen. Jag vet inte hur länge, jag vet inte ens vad klockan är här, eller hur länge hon kommer sova, men jag kanske ska till och med försöka göra lite frukost. Vi går ner till köket och kollar. Okej, jag sätter på kaffe, men det kanske inte är någonting för typ barn. Men här har vi i alla fall en kopp kaffe. Kan man placera ut det på bordet? Jag hade ju tyckt det var nice. Jag vill inte ha den själv egentligen, men vi får väl dricka upp den här kaffen. Jag ska ju ändå typ dygna hela den här kvällen. Så att vi ska se, man kan ta fram glasspinnar. Tror ni Sara vill ha en glasspinne? Vi kan ju gå upp med den och få se om hon är sugen på glass. Om hon ens är vaken, det är väl det också. Vi ska upp. Det måste ha varit Pinky det där, va? Eller hur? Vi fortsätter upp där. Alltså gud, det här är lite jobbigt att vi bor så högt upp.
Vi kollar till Sara här. Hon verkar sova riktigt skönt här. Då ska vi inte ta veckan. Jag sätter mig här igen och så kan jag äta upp glasspinnen här. Det var en väldigt stor glasspinne. Det var superkul att spela Meep City. Det var så länge sedan jag gjorde det. Och ni får ha det så himla bra, så ses vi i en ny video framöver. Hejdå!